Nu står jag här vid Fridhemsplan. Och nu bakom mig så kommer tåget till Kungsträdgården som jag ska ta till T-centralen. Och sen ska jag åka till Gullmarsplan och visa er hur det ser ut där. Häng med! Den här skylten bakom mig har faktiskt varit med tidigare i våra videos. De som har varit uppmärksamma kanske har sett att den där skylten var med i tunnelbaneracet 2021 då jag och min kompis Robin besökte alla tunnelbanestationer i hela Stockholm. Och ja, jag kommer göra fler videos med Robin. Ni kanske inte ser det där så bra, men det där namnet som står på den där vagnen, 2247, där står det Samuel. Och jag heter ju Sam, så det är nog det närmaste vi kan komma. Och där borta är ju lillebror. Alla pendlare som åker här vid Gullmarsplan har troligtvis inte noterat att själva plattformen står på träbalkar. Bakom den gula väggen bakom mig så kommer 2027 blåa linjen komma hit till Gullmarsplan och sen gå ut till Nacka.
blippautomater för både stora och små. Med tvärbanan är att om du kommer emellan dörrarna så öppnas de igen. Men du halkar för en tur, så nu hände inte det den här gången. Jo, det gjorde det. Undrar varför det blir förseningar. Linje kommer ut hit till Gullmarsplan och sen ut till Nacka. Så sker det mycket ombyggnationer här. Så om ni ska hit, ta lite extra tid på er, för det tar cirka 5 minuter att gå till bussterminalen. Läge är så är inte så mycket trafik. Stå aldrig här. Så det här var allt för den här gången. Nu har jag visat er Gullmarsplan. Och nu ska jag åka till Liljeholmen och filma där. Så den videon kommer upp imorgon. Ha det så bra nu. Hej då!